I Robinson Love Edition får de utslagna möta en ny utmaning i Edens lustgård. Här pågår en ständig kamp om titlarna som Adam och Eva. Just nu innehas rollerna av John och Malin. Nu står kampen mellan Robin och John om vem som ska stanna kvar som Adam i Edens lustgård. Det känns kul nu att få göra en första tävling. Det var det jag kom hit för. Jag måste vinna. Jag har inte träffat alla deltagare än. Så att jag vägrar åka hem. Allvaret insåg jag väl redan på vägen till spelet. Jag vet vad det handlar om. Att förlorar man så är man ute. Så tankesättet var att jag ska vinna oavsett vad som är där bakom buskarna. Detta brickspel består av 16 pjäser som ligger i kvadrat. Ni lottar om vem som ska börja. Man får ta bort valfritt antal pjäser, vågrätt eller lodrätt i ett och samma drag, förutsatt att de sitter intill varandra. Den som tar bort sista pjäsen förlorar. Vinnaren i bästa av tre omgångar erövrar eller behåller amuletten. Förloraren får lämna ön och åka hem. När jag först såg det där spelet så var jag faktiskt glad. För jag var väldigt orolig för någon minneslek eller minnesspel och sådär. Och det tror jag inte jag hade varit så bra på idag. Men det bästa av tre, så vinner man två så är det klart. Ja. Ni får ju ta varannan gång. Och så får ni ta hela rader eller bara två. Lodrätt och vågrätt. Och sen den som tar den sista förlorar. Mm. Jag får ju ta en om jag vill också. Ja, du får ta precis så många. Bara de sitter ihop. Precis. Då kör vi. Då tar jag den här. Bakom ryggen så får ni säga höger eller vänster eller knacka. Mm. Är du klar? Ja, knacka han. Ja, kör den. Och då börjar du. Yes. Jag gjorde bort mig direkt och kände jag fan, nu måste jag vinna två raka för att kunna vinna. Det kändes jävligt bra. Det var ett kul spel faktiskt. Du väljer höger eller vänster? Där är jag. Nästa omgång tänkte jag efter, tog lång tid på mig innan jag valde hur många marker jag skulle ta. 1-1. Jag har varit inmålad i ett hörn helt enkelt och det var inte så mycket att göra där. Då var det verkligen den sista spelomgången som var avgörande, vem som skulle få åka och vem som skulle få stanna här. Det räckte med ett misstag från hans sida så skulle jag vinna. Det här ser inte bra ut. Det här måste jag vända, jag måste byta taktik. Men jag hade ingen annan taktik. Sista rundan räknar jag markerna om och om och om. Jag tror jag räknar 3 eller 4 gånger.
sen insåg jag att tar jag en mark nu, tack. Då kan jag inte förlora. Grattis. Här ska jag ha också. Oj. Grattis. Tack som fan. Lycka till. Ja, fan. Vi hörs i Stockholm. Det är... Nu får du starta brasa. Nu är det, måste jag lära mig att ge upp eld här. Jag är glad. Hade det varit... Mat, fisk. Hade det varit en eldtävling, då hade jag nog kanske behövt lämna walkover för att jag blev skämmig. Att vinna tävling idag kändes sjukt bra. Det var min första riktiga tävling och jag var här för att vinna, så att det känns jäkligt bra nu. Helt plötsligt så ser jag att han hugger av allting vi har suttit och sytt. Man kan inte lita på honom, man måste kontrollera allt. Krabbet, ja, tänkte om vi ska pröva lägga ut fisknätet sen. Ja. Jag lämnar hoven till er då. Den kan ni få. Absolut. Jag tror att jag kommer behöva den hemma faktiskt. Ja, det känns konstigt att vara ute. Men någon måste ryka och den här gången var det min tur helt enkelt. Så att, det får man ta. Det var en värdig motståndare. Få igång lite gräs typ och så slänger ni lite kvistar så ni ser att ni får igång en eld. Mm. För blir det mörkt och ni ska hålla på, då är det kört. Så tänd en liten eld nu, släck den. Så ni vet hur ni gör nu. Ja. Och så krabbor, skit i fisket nu. Nej, vi kör krabbor. Ta fisk imorgon eller något sånt där. Lägga ut på morgonen. Precis. Precis. Det där löser ni. Synd att det slutar så fort. Du var ju duktig och du har ju... Kommer verkligen att sakna ditt lugn och... lugn och ro, vi vet vad vi skulle ha gjort. Ja, men precis. Vi behöver inte prata så mycket. Det var faktiskt jävligt bra. Ja. Vi kunde bara... Titta på att hålla käft och vila till. Ja. Så det var jävligt skönt. Ja. Det var det faktiskt. Jag är stolt över mig själv att jag har klarat utmaningen bra, tycker jag. Jag har liksom hållit mig vid liv här och lärt Malin ett och annat med fiskekrabbor och eld och sådär. Så att jag är ganska nöjd ändå. Ha det bra nu. Ja, detsamma. Och lycka till. Ja. Hej då. Ja, jag hoppas att de får igång en eld och fixar lite krabbor så de får någon mat. För riset är snart slut och då är det över. Det känns jättetråkigt att John fick lämna. Men det är ett spel och det är spelets regler så man måste vara beredd på det. Men det är tråkigt. När jag var här med John så funkar allting bättre. Han kan saker mer, han gör det rätt, han har ordning och reda. Med Robin så han har inte samma koll. Han har lite mer tummen mitt i hand. Malin och John kom väldigt bra överens om att bott här ihop snart en vecka. De kompletterar varandra bra. Så jag försöker göra så gott jag kan för att ta Johns plats nu. Yes, där kom det i alla fall en bra. Oh, i med fisarna nu. Det var bra. Jaha, det var det första du sa till mig. Ja. Kan du göra eld? Ja, precis. Ja, men det känns bra. Ja, då vet vi att det funkar i alla fall allting. Robin är faktiskt positiv, men han har verkligen tummen mitt i handen. Så att man kan i och för sig få många skratt av Robin. Han vill vara en riktig alfahane och så får han sår överallt och han tappar sakerna. Och, så att det kan vara ganska roligt att iaktta Robin också. Du vet, John är duktig på att göra eld. Och jag vet att vi har fått krabba och sådär, så jag tänkte, oj, hur ska det här gå? Nu blir det lite back to basic igen. Men det är så jätteskönt, därför är det extra skönt nu att vi har fått igång elden. Det känns bra. Det känns helt okej att ersätta John här. Det känns som att hon litar på mig och hon vet att jag är här för att stanna.
John och jag, vi har suttit och sytt hoven fint, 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 knytit ihop den så att den verkligen ska hålla. Så att när vi är på plats så har vi rejäla redskap som ska hålla för hela vistelsen. Morfar var fiskare, så han var duktig på det. Får vi hoppas att lite från han sitter i här. Det var lite som hängde utanför så jag tänkte att Robin tog macheta sen tog av lite fint. Helt plötsligt så ser jag att han hugg av allting vi har suttit och sytt. Det tog alltså 40 minuter, bara stod han och hugg bort det med macheta sen. Sen så hade han då tagit något snöre och halvdant knyt ihop den. Då går vi. Det är ungefär 30 minuter kvar till det mörkt. Ni fixar många krabbor på det. När vi väl var på plats, då är den en decimeter stort hål i hoven. Hål i nätet? Men vi räddade den krabban, men jag kände att shit, man kan inte lita på den. Man måste kontrollera allt. Du ser, det här är ju ett stort jävla hål. Mm. Så att när du tog bort det, vi har suttit och trocklat nät, hål för ögla, för ögla, för ögla i en halvtimme. Det är sant? Ja, det är sant. Vilken jävla tur vi hade att den är ett stort hål. Men du, vet du vad? Vi försöker ta någon till. Nu har jag knyttit till det lite provisoriskt. Man får bli lite mamma istället och börja och tjata lite och sådär. Och det är jävligt tråkigt. Det är roligare när man är med någon som är självgående och som det går mindre energi med någon som man flyter med lättare. Det par som slutligen erövrat titlarna som Adam och Eva har fortfarande chans att vinna hela Robinson Love Edition. Men det är en lång och hård prövning att klara sig hela vägen. Lags Rey förlorade senaste Robinson-tävlingen och det är tjejerna som tvingas gå till Öråd. Snart kommer en ny utmanare att ge sig in i kampen i Edens lustgård. Missa inte fortsättningen av Robinson Love Edition på TV4 Play.